If I can't have you, no one can. Jag har ingen aning om vad som hände med kameran, men den bara stod att minneskortet inte går att använda. Men uppenbarligen så gör du det eftersom att jag nu filmar igen. Det jag ville säga att hon har ju väldigt ljus hy. Och jag har ju bara min concealer, eller min foundation som jag använder liksom. Så att det får bli min variant av det här. Självklart hade jag kunnat använda mitt Halloween-smink och målat mig mer vit. Men jag tänker att det är inte alla som har Halloween-smink hemma. Så då får man köra på sitt egna smink. Som jag gjorde i min förra video. Då visserligen använde jag lite utav mitt egna maskeradsmink. Men jag gjorde ju basen och allting så med vanligt smink. Så att jag tänker att det är okej. Nu då ska vi köra lite... Vi kör lite ögonbryn gör vi. Med väldigt smala ögonbryn. Så att jag tänker att det har ju jag med. Så jag fyller i mina egna bara, tänker jag. Så. Kör vi lite rosa. Den här paletten som jag använder är ifrån Makeup Mecca, utan man ser. Och ska tillägga så det är inget samarbete, men det är där jag köper paletten och där finns ju båda de här skuggorna. Den här paletten är väldigt grisig för att jag lyckades tappa den, men så här ser paletten ut i alla fall. Väldigt trevlig palett faktiskt. Nu tänkte jag gå in med lite svart ögonskugga för att hon är lite mörk liksom i kanterna här. Jag är inte så jättebra med eyeliner och sånt, så jag brukar inte använda sånt här, så att jag använder skuggan och sen en platt borste så här. En snedskuren platt borste använder jag. Det brukar funka bra. Tänker jag att det är bra så. Så nu går jag in med vanlig mascara. Oj, vad grisig den här var. Fan har hänt? Åh nej! Men gud! Stoppet är borta. Det ska vara ett stopp här i. Nej, där är det. Nu. Jag tror den har gått sönder. Det var jättegrisigt. Ja, nu får jag koncentrera mig. Så, kommer det roliga.
Nu ska jag måla mitt hjärta och skriva lite. Ska vi se. Jag ska faktiskt använda den här först längst ner här. Så, där har vi en väldigt enkel sminkning. Tog inte jättelång tid. Jag tänker att blod och sånt är ju alltid kul inför Halloween. Så man kan ju göra det här lite mer creepy. Herregud, jag vill inte. Tack för att ni har tittat på den här videon. Jag hoppas att ni gillar det. Det kommer komma upp fler. Jag lovar. Ha det bra så länge. Hej hej! If I can't have you, no one can. If I can't have you, no one can. TikTok, TikTok, TikTok.